aucun franchou là. L'ONU Libre. Som vi ska träffa den här herren med den antiken i Kristian. Han tränas av den välkände Thomas Rasmussen. Lotte har 26 matcher med 26 vinster. Han är femfaldig svensk mästare. Han är IFMA World Champion 2000 i Thailand. Han har en bronsmedalj från kickboxings-VM år 2000. Men han har inte gått en match på 1,5 år, så det här blir spännande. Vi kan komma back för honom ikväll. Han möter i blå ringhörna från Fight Gym i Borås, Peter Nylund! Thank you.
Vi ska lägga mycket intensiv gång två.